bästa tiden. Känns som jag står mitt i rusningstrafiken. Stänger av bruset ett tag och... Bruset. Brus. Känns som jag står mitt i rusningstrafiken. Jag skulle behöva gå på toaletten. Var ligger den? Den ligger vid ingången till vänster. Tack, jag skyndar mig dit. Jag gör det. Jag kände Ola Magnell när jag var barn. Ola kunde se lite trött ut när han hälsade på hemma i Kalmar som han Jag kände Ola Magnell när jag var barn.